Okej, vad är detta? Det här är en slags grej man ska ha på armbågen för, alltså så här, så att man blir varm lite. Jag brukar alltid vara så här kall om armarna och så. Mm-hmm. Och så kan man ha lite roligt att titta på alla grejer som är på den. Vad är det för saker allt mest? Det är ju alltså det mesta är massa så här småskräp egentligen. Mm-hmm. Det är lite, här är så här små avklippta gummiband och lite frigolitkulor. Ja. Och lite, har du samlat på de här grejerna? Ja, lite söndriga gummisnoddar. Ja. Och lite paljetter från och armband och pärlplats. Ja. Pärlor som jag bara klippt sönder. Men funkar de då? Blir man varm om man har sådana på armbanden? Ja, sen så kan man ha, man kan ha, här inte så finns det som en liten ficka. Det är två små fickor, så man kan ha någonting i den stora fickan. Ah. Sen så kan man ha någonting litet i den lilla fickan. Som ett litet fack, alltså. Ja. Hemligt fack om man så man kan någonstans ha kanske pengar med sig eller någonting. Ah. Då blir man ju säker på att man inte blir rånad i alla fall. För det är lite svårt att ta det därifrån. Och vad är det här svarta gjort då för något? Vad är det? Det är en strumpa som är tvättad. Det var hål på den liksom. Ja. Så då tänkte jag att då kan jag lika gärna klippa bort det. Så har jag bara limmat på lite roliga saker. Det är verkligen många roliga saker. Vad har du limmat med för något? En vanlig limpistol. Ah.